kära tittare och lyssnare. Kul att komma tillbaka och stå här med Oskar Andersson. Välkommen Oskar. Tack, tack. Du Oskar, vi kom ju med färsk seger i bagaget, andra i raka, nu när vi besegrade Pantern här hemma. Mm. Jag tycker att anfallsspelet var fyndigt och fredigt, håller med mig. Ja, vi gör 7 mål och det är ju bra. Ja, det är strålande. Ja. Vad heter det? Vissa klassmål också. Ja, absolut. Ja. Riktigt fina faktiskt. Ja. Några skulle kunna vara på vignetten, sportspeglen. Nu är det en härlig hockeyvecka här som ligger framför oss. Ja. Kallingen borta onsdag, Mörrum hemma fredag och Kristianstad borta söndag. Jajamensan. Först och främst ska vi ta Kallingen här då. Ja, vi ser ju inte längre än lite, utan nu är morgondagens träning först och sen så är det ju fullt fokus på Kallingen-matchen på onsdag. Ja, vi har lite orange utför. Också. Jag tycker här hemma så skapar vi ju massa med chanser mot Kallinge, och hade vi satt de chanserna så känns, då hade vi vunnit den här matchen, håller du med mig? Ja, fast de var bättre än oss. Så är det ju. Men vi ska väl åka dit för att ta revansch? Jajamensan. Vad heter det? Jag har sagt det här att jag tror att om vi börjar åka frisk och gå in fullt i alla moment så ska inte det vara någon möjlighet. Håller du med? Nej, vi ska ju gå dit och åka dit och spela vårt spel och försöka ta hem 3 pinnar. Härligt Oskar. Du Oskar, önskar dig och laget stort lycka till och glöm inte, you never walk alone. Det är vi som är koko.